Hej, jag heter Erik Strömberg, jobbar på Liveverkstaden. Och jag ska presentera ett live som vi gör i samarbete med Allmänna Arvsfonden, som är till för en mötesplats mellan liveaktiva ungdomar och nykomna ungdomar till Sverige. Och det här kommer vi göra sammanlagt under 5 lördagar innan de 15-16 juni, så ska vi till Norberg tillsammans härifrån till Västerå, från Västerås till Norberg, och köra livet Gryningsljus, ett nytt hopp. Gryningsljus, ett nytt hopp, bygger på äventyr och möjlighet att förändra världen. Det är en dystopisk framtid med känslan av lite efter katastrofen känslan där. Med kontrasten av megastäderna, där de högt uppsatta, de älskade, de uppskattade, de som har allt. De har skönhet, pengar, makt. Som kämpar i ett system för att bli de mest populära. Du som deltagare kommer ha möjlighet att kunna påverka den här världen. Och vi vill skapa en känsla av äventyr och can do. Det må vara en jävligt hemskt förtryckande värld, men vi kan tillsammans göra någonting av det. Så det här är då viktigt att man ska kunna vara med på de förberedande workshopsen innan. Som kommer vara till för att lära känna varandra, skapa material. Och även få en känsla av världen. Och även få vara med och delta och skapa till viss del. Sen har vi också live ett Gryningsljus, ett nytt topp. Som är 16-17 juni. Allt är betalat. Och det här är dock en liten grej för några av er i rummet. Det här är för mellan 15-24 år. Så ni behöver vara inom den här gränsen. Det går även om man är 14 och också fyllda 15. Men känner ni några, ni vet sådana där, några som inte har gjort det förut, kanske några som borde börja lajva. Och det här är liksom utrustning, det är mat, det är allting ska vara betalat och klart. Så det här är en möjlighet att få in folk i lajven. Så gå in på vår hemsida, gå med i vår grupp på Facebook och peppa och var med och sprid ordet om inte annat. Tack så mycket.